litet signalkuvert som är med oss med väldigt information och rörelsestämningen. Så välkomna er hit in i liten gången. Thank you.
delen dagens stigemåsen så kan jag vänta ut sitt i finalen. Där får ni lite information och lite om laguppställningen och så. Så har ni tagit er till finalen i Boskött 2018? Stort grattis, givetvis. Men kom igen med idag sen när vi sekretariatet får mycket bra väg och inte här så att jag tror att kväll är information. Thank you.
så då givetvis grannlaget på Afrikerna. Ledare, kommer bort för och kärnanslaget. Kommer till Spiker-platsen här, hämta ut deras finalfilé och lagomställningspapper. Omgående.
som även ingår i Svenska Cup-touren. Och vi gratulerar er då. I minnesstället är alltså H.K. Malmäs som står som segrare i årskurs 2018. Segrare med gärna sig en barn 16-15 mot Sverige H. Och i minnesstället 2, där är det norska laget. Sjätte laget som tar med en seger i årskurs 2018. Vinner med 15-13 mot IK Sverige H. Då vill vi bägge lagarna ställa upp sig här på minnesallens plan nummer 1 för utdelning av medaljer, priser och tröjor och dylikt. Om ni kan komma in här med alla tjejerna, det är några i det tacksamma här i minnesstället. Ska röka oss för en prisutdelning. Bäckelagen står som segrare och serverar och kniper den andra platsen. Mycket hederligt, underbart, härligt och helt. Givetvis och en härlig segrande t-shirt från oss här i Kungens Sandhållare.
2018. Och alldeles fast så ska man få lyfta luckan innan vi trampar vidare i granskriget här. Vill du ha sugna på fina, våra härliga priser? Och ge sig till då, lite grann. Grattis allihopa!